Ja, är det givetvis fritt fram att komponera en egen. Som till exempel Mikael har gjort. Jag är stort självförtroende att jag är här. Mm, detta kräver verkligen sitt mod. Är det vinna eller försvinna? Och bli Idol 2008 eller bli en pajas? Hej! Ja, hej! Hey, välkommen! Ja, du söker till Idol, hur känns det? Ja, känns som en riktig utmaning för mig. Ja, vad roligt! Mm. Sjunger du mycket till vardags, liksom spelar du instrument? Ja, musiken. Jag går på så här musiken i skolan och då spelar vi ett band. Vi är sådär. Vi är inte de riktigt häftiga proffsiga eller något sånt. Nej, men det behöver man inte vara. Musik är till för att sprida glädje. Det kan man göra på olika nivåer. Precis. Men Mikael, vad kul. Vad ska du sjunga i för oss? Jag köpte cola, heter det. Jag köpte cola. Då gör vi det. Ja. Tackar. Det var så. Jag gick till stranden, skulle köpa Coca-Cola. Åh, jag blev full på min Coca-Cola. Jo, jag blev full på min Coca-Cola. Den jäveln hade lurat mig. Den jäveln hade lurat mig. Åh, jag gick till stranden, skulle köpa Coca-Cola. Åh. Jag blev ju så full på min Coca-Cola. Jo, jag blev full på min Coca-Cola. Jo, jag blev full på min jävla cola. Den jäveln hade lurat mig. Vad var de hade lagt i då? Mellanöl eller? Ja, den handlar om att han har lagt i lite alkohol, han som har affären. Nej, stranden. Har det hänt på riktigt? Nej. Ja, vad säger du om det här? Ja, det här, för mig så, jag vet inte vad jag ska säga längre, för att jag är alldeles full av den där Coca-Cola. Du får gå hem och skriva en till låt. Okej. Okay.